Hur många av er vakna helt upprymda, fulla av iver i morse över den uppgift som vi egentligen alla har och ett gemensamt jobb som vi alla har? Och det jobbet går ut på att själv bestämma över hur vi vill att vår dag ska se ut. Är det någon av er som kan sträcka upp handen och tänka att det där tänkte jag först av allt i morse? Tänk vad härligt att få vakna och igen idag bestämma över hur min dag ska se ut. En del av er har glasögon. Jag har också glasögon. Ibland så måste jag ta bort den för att kunna se långt och för att kunna se nära. Men är du säker på att du tog rätt glasögon på dig idag? Är du inte tog gubbens eller fruns eller? Är det liksom samma utsikt som du har haft de senaste åren? Skulle det kanske vara ibland bra att byta glasögon? Välja någon annans glasögon. Och är det så att dina glasögon kanske idag just är svartvita? Eller har du färgade glasögon? Väljer du att se alltid ett rosa skimmer? Eller är det liksom grått? Vad är ditt? I den här enorma mängden av information som vi omges av och all stimuli som kommer, så finns det inte en chans för vår hjärna att ta in allting. Utan vi måste välja. Och det kanske då jag eller min hjärna eller vem det nu än som väljer. Men de här valen beror helt på dels vilka behov jag har, vilka intressen jag har, vad jag har för erfarenheter, vad jag har för förväntningar. Eller hur var det när man, jag har tre barn, första gången var gravid. Jag tror inte att jag hade sett ens barnvagnar på stan tidigare. Och mitt i allt så fanns de där överallt. Eller när jag blir hungrig så finns det liksom restauranger uppradade. Men varför finns det aldrig toaletter när jag har det behovet? Så vad är det vi väljer liksom att ta in? Det är helt enkelt våra behov, våra intressen. Varför är det så att någon av er märker att det kommer en massa kockprogram på TV:n? Jag tycker bara det kommer dokumentärer om resor. Att vad är det vi attraheras av? Och sen om vi funderar vidare, så vad är det som styr då allt det här? På det sättet är ju människan väldigt unik att vi har den här möjligheten att vi kan välja och vi kan styra våra tankar. Så tankarna är ju egentligen liksom grunden till allt det som sen på något sätt kommer ut i det som hur vi agerar. Och nu får ni gissa, jag vet att de flesta av er vet det här, men bara för att ni inte ska somna. Hur många tankar har vi varje dag? Ett antal. Gånger 6. 60 000 tankar ungefär varje dag. Vi gör cirka 1000 val varje dag. Och nu kan ni fundera på, klockan är 3, tisdag. Hur många val har ni gjort redan idag innan ni ens har kommit hit till G18? Ni har valt hurdant kaffe ni ska dricka, ni har valt vilka kläder ni ska ha på er. Ska ni komma gående, ska ni ta sporran? Hur kommer ni? Och det här gör vi väldigt ofta per automatik. Vem är det som bestämmer över dina tankar? Vem bor i ditt huvud? Och den här inre rösten som du har i ditt huvud, är den rösten din vän eller din värsta fiende? Men ibland så kan det vara bra att ta sig en funderare att den här inre rösten som mal på här hela tiden, så är det en sån röst som lyfter mig. Så hur tänker vi? Eller har du en röst som hela tiden skapar rädslor? Som hela tiden lite slår ner dig? Eller vill prata lite illa om grannen? Eller vill prata illa om den vi har på jobbet? För allt det här påverkar oss. Och hur vi tar in saker och ting. Man ska ju tänka så positivt. Visst är det så? Bara positiva tankar.
Vad betyder positiva tankar? Positiva tankar är det att man lämnar bort negationer. Man säger hur man vill ha det och inte hur man inte vill ha det. Jag vill inte vara stressad. Men säger det ju någonting om hurdan jag vill vara. Utan istället så intalar jag mig att jag vill vara lugn. Och positiva tankar behöver också uppföljas av positiva handlingar. Och hör du till den kategorin av personer som har den förmågan att iaktta den här lilla världen positivt och ibland byta lite glasögon, så blir det ju kanske lite roligare. All forskning visar att har man ett positivt förhållningssätt, så lever man längre. Så enkelt är det. Har man ett positivt förhållningssätt till saker och ting, man kan iaktta saker och ting från olika synvinklar, så klarar man av att lösa problem på ett helt annat sätt. Man kan svänga sina svårigheter till möjligheter. Medan igen en person som främst tänker negativa tankar till och med i sina möjligheter ser svårigheterna. Och det tar precis lika länge att tänka en positiv tanke och en negativ tanke. Precis lika länge. Men alla negativa tankar som vi tänker eller alla negativa ord som sägs åt oss, så påverkar oss 3 gånger längre än de positiva tankarna. Så det är också någonting att ta fasta på. Om inte annat så kan ni börja lyssna på snacket kring kaffebordet på jobbet eller där hemma eller var ni då sen befinner er. Och det är ett medvetet val som vi gör. Att välja det som är positivt. Ingen av oss gör den andra sur eller ledsen. Utan det är jag som reagerar på ett medvetet sätt på det som jag möter. Så det är helt onödigt att säga att jag blir alltid så ledsen när jag träffar den där personen. Han gör mig alltid så ledsen. För det är inte hans fel eller hennes fel. Utan det är du som väljer att få de känslorna. Eller att reagera på det sättet. Och det är ett medvetet val som vi gör. Det finns säkert många personer här inne i det här rummet som går en sån här diskussion med sig själv dagligen. Okej, nu kanske jag missar bussen. Och vad säger du den där inre rösten? Ah, nu var du lat igen och varför gick du inte lite tidigare? Och alltid är du sen. Eller tänk, nu får jag äntligen möjlighet att få lite frisk luft. Det finns en motvikt till allting. Vi kan se positiva saker i precis allt som vi håller på med. Och vems fel är det att du kom för sent i bussen? Det var också medvetna val. Medvetenhet. Mindfulness. Yoga. Meditera. Måste man gå till en övningsgrupp för att vara medveten och närvarande? Nej. Men det är egentligen grunden till många, många saker i det här livet som handlar om stress och som handlar om att bemöta olika situationer på ett positivt sätt som påverkar oss i långa loppet. Och är du säker på att du är här nu? Ser att någon av er är där någonstans. Någon funderar, när gick nästa spårvagn? Vad var det jag skulle ha för mat ikväll? Vad skulle jag handla från butiken? Hade jag någonting ikväll ännu som jag skulle på? Vad är det att vara här och nu? Här och nu, det är här. Inte där och inte där. Och de människor som klarar av att vara närvarande, så har också betydligt lättare för att se saker och ting mer positivt. Så träna på att vara här och nu. Nu när vi tänker på attityder,
Så alla våra attityder finns med från en lång tid bakåt. De bildar sig på våra värderingar. Vi har en massa attityder, vi har en massa förutfattade meningar om att jaha, nu är det en sån typ som kör den där bussen som gjorde att jag blev försenad. Eller om inte just den där personen skulle ha stått framför mig i kön så skulle jag säkert ha hunnit. Och det är vår attityd. Och det är kanske också den som mest påverkas av vårt undermedvetna. Om jag väljer att ta på mig ljusröda glasögon istället för gråa glasögon, så behöver det finnas två saker i mitt liv förutom de där glasögonen. Och ett är tacksamhet. Och nu igen kan ni fundera, nu har jag nu, hur många saker har jag som jag kan vara tacksam över? Eller är det så i din värld att det finns alltid någonting som saknas? Hoppeligen finns det. Men vill man bemöta det här som händer en under dagen, så är tacksamhet en sak som för en vidare. Och vad är det absolut bästa knepet med främmande människor? Hur får man positiv respons? Vad kan man göra? Dra på smilbandet. Och ler ni åt folk och de börjar grimasera åt er, så le ännu mera. Men det är liksom det absolut enklaste sättet. Le så öppnar alla karar dörrarna åt dig. Eller säger du i butiken att arbetsglädje eller någonting annat, så inte kan du säga något samma sulle. Utan då måste man ju bli bemött nästan på samma sätt. Så att om vi tycker att vår omgivning är väldigt negativ, så vad är det vi sänder ut? För det är ju det vi får tillbaka. Och var väldigt aktsam om dina tankar. För dina tankar blir till dina ord. Dina ord blir till dina handlingar. Dina handlingar blir till din karaktär. Och din karaktär blir ditt öde.